Jesus. Jesus, vi tackar och vi lovar dig, Herre. Från djupet av våra hjärtan för att du har öppnat den här nya och levande vägen. Tillbaka in i fadershuset igen. Tackar dig för att vi har fått nåden att vandra den vägen. Och nu får vända oss om och säga till hela våran värld. Både vår värld närmast oss och världen på andra sidan jorden. Säga välkomna hem. Välkomna hem. Välkomna till förlåtelse. Välkomna till glädje. Välkomna till försoning. Välkomna till liv. Välkomna till frälsning. Vi tackar dig Gud att du har satt in oss i det här arbetet som handlar om att ännu en människa, ännu en människa, ännu en människa ska få möta Jesus och ta emot frälsningen. Vi prisar dig för detta, Herre. Nu tackar vi dig för ditt ord och vi öppnar våra hjärtan för att lyssna på lärjungas sätt. För att få någonting från himmelen med oss idag in i den vecka som ligger framför och in i den tid som väntar oss, Herre. Tack för ditt ord som är levande och verksamt i våra liv den här dagen. I Jesu namn. Amen. Amen. Underbart. Varsågod och sitt ner. Ska vi bara ge Gabriel och Sofia som är representanter för vår missionsavdelning en riktig applåd. Fantastisk presentation. Han får ju nypa sig alltså. Över vad vi är insatta i och vad vi som församling och som rörelse får vara med om. Någonstans där ute finns en vietnames som du aldrig kommer att träffa på jorden, men som du kommer att träffa i himlen. Och som blev ett resultat av att du var med och bad, du var med och gav och du var med och gick. Jag vill fortsätta här nu en liten stund bara. Med den här predikoserien som vi har nu som jag kallar för gå, nå och så. Och ge dig några ord och några tankar angående det här andra ordet. Som stämmer väldigt väl överens med det som du har hört redan här den här dagen. Förra söndagen så talade vi om gå och idag ska vi tala om nå. Och det finns en liten viss betydelseskillnad mellan de två orden. Gå är väldigt individuellt. Det handlar om vad du ska göra. Men om vi lägger till ordet nå så är det inte bara du längre. Det är inte bara jag längre. Utan det är du och jag i relation till någon annan. Du kan gå utan att nå. Du kan ju prata utan att nå fram. Men så fort vi kommer till den här punkten nu där vi är nu. Så handlar det om du då i relation till en annan människa. Eller en stad. Eller en folkgrupp. Eller ett land. Och utmaningen här på en gång som vi möter, när det gäller att nå fram till andra människor, nå fram till andra länder som du har hört här om idag, det är ju att alla människor är så olika. Låt oss göra ett pedagogiskt experiment. Titta dig runt omkring. Och om du ser någon som är en exakt kopia av dig, så ställ dig upp, är du snäll, och vinka. Ja, det, och jag anar att det skulle vara väldigt dålig respons på just den. Tack och lov. Och vet du vad? Även om vi nu är olika på utsidan så är vi minst lika olika på insidan också. Vi är helt och hållet olika. Vi är formade av våra erfarenheter. Formade av vad livet har gjort med oss. Formade av vår vandring. Formade av vår resa. Så hur kan vi då som enskilda troende, som församling, nå ut till en värld som är så bred? Hur kan vi nå fram till människor som är så totalt olika? Hur kan vi arbeta i kulturer som är så olika som Europa och Asien och Indien och Mellanöstern? Det är helt olika kulturer, helt olika länder, helt olika människor. Därför att det finns några universalverktyg. Kan vi säga universalverktyg i kyrkan? Jag som inte är så händig av mig, jag gillar sådana här universalverktyg. Att man kan köpa en grej som gör allting. Det finns inte så många av dem. Men du vet, de här speciella grejerna som är lite multi så. Man kan använda dem på många olika sätt. Och det är det jag vill tala till dig om idag. Några universalverktyg som alltid fungerar. Oavsett personlighet, oavsett kultur, oavsett olikheterna som vi står inför. När vi möter olika sorters människor. Och det första av de universalverktyg Herren har givit till oss som församling. Och till dig som enskild troende. Det är den helige ande.
Han är det bästa universalverktyget i världen. Och när det gäller all form av evangelisation eller all form av mission eller all form av att sträcka sig ut som troende till en annan människa, så finns det ett enda svar som alltid är det rätta, och det är den helige ande. Och har du Bibeln med dig får du gärna slå upp Apostlagärningarna kapitel 2. Vi läste det förra söndagen också. Men jag vill lyfta fram det här bibelordet lite grann utifrån ett annat perspektiv än vi gjorde då. Apostlagärningarna 2 och vers 4-6. Här talas det om utgjutandet av den heliga ande över församlingen. Och hur församlingen blev för första gången en missionskyrka. För anden, mina vänner, är inte given för gåshudens skull. Anden är given för att vi ska gå ut i hela världen och predika evangelium för allt skapat. En del människor har inte fattat det. Och så lägger de sig i någon sorts repeat-situation inför Gud. Och säger, Herre, sänd elden! Och så sänder Gud lite eld. Och så kommer de till kyrkan nästa vecka och säger, sänd ännu mer eld, Herre! Och så sänder Gud lite eld. Och så kommer de till kyrkan nästa söndag och säger, sänd ännu mer eld! Förr eller senare tror jag Gud tittar på dem och säger, vad ska du ha all den här elden till? Alltså, vad ska du göra med den? Det är ungefär likadant som att säga, ge mig en hammare, Herre, ge mig en hammare. Men du använder den aldrig till att slå in en spik. Vet du varför Gud ger dig elden? För att du ska göra en mörk värld lite ljusare. För att du ska göra en kall värld lite varmare. För att du ska ta någonting som du fick från himlen och ge det vidare ut till andra människor. Gör vi inte det, så har vi missat vad hela missionsbefallningen handlar om. Och också det främsta syftet till att Gud har gett oss sin helige ande. Låt oss läsa från den fjärde versen i Apostlagärningarna 2. Alla uppfylldes av den heliga ande och började tala främmande språk, allt eftersom anden ingav dem att tala. I Jerusalem bodde fromma judiska män från alla folk under himlen. Och när dånet hördes samlades folkskaran, och alla var skakade eftersom var och en hörde sitt eget språk talas. Vet du vad det här bibelordet handlar mer än om bara tungotalet som företeelse? På pingstdagen och i och med den heliga andes utgjutande så får församlingen förmågan att kommunicera evangeliet på varje människas eget språk. I den heliga ande har du en förmåga, för anden bor i dig, att få nycklarna till varje människas hjärta. Och vi som församling och som rörelse har fått nycklarna till varje folkgrupp och varje nation som Gud vill att vi ska gå in i. Det är nästan nu vi säger halleluja, mina vänner. Åh, tack Jesus. Varenda människa som bor omkring dig, du har ingen aning om vad de har gått igenom. Du har ingen aning om vilka ord de behöver. Du har ingen aning om deras historia och vad Herren vill och behöver göra i just deras liv. Dörrar som behöver låsas upp. Isberg som behöver smältas ner. Du vet inte, för du känner inte till allt. Men i dig bor den helige ande. Och genom den helige ande har du och jag fått förmågan att tala varje människas språk. Inte i vår egen kunskaps skull, men när vi lever beroende av den heliga ande finns varenda nyckel till varenda dörr som vi behöver gå in i. Och Jesus är ett sånt underbart exempel på det här. En av de många sakerna jag älskar med honom, det är att han inte är en papegoja på repeat. Han möter inte människor på exakt samma sätt hela tiden. Utan han är känslig för de människor han möter utifrån deras behov. Han fungerar lyhörd för den helige ande. Han är medveten om att olika människor behöver höra olika saker. Och att det finns en ton för varje människa. Och låt mig bara ge dig två exempel. Och det är när Jesus möter Nikodemus i Johannes evangeliet kapitel 3. Och den samaritiska kvinnan i Johannes evangeliet kapitel 4. Jag kan bara läsa för dig om de här två mötena som Jesus har med två olika individer. Först då Nikodemus. Det står
om honom att han kom till Jesus en natt och sa: Rabbi, vi vet att du är en lärare som kommer från Gud. Ingen kan göra de tecken som du gör om inte Gud är med honom. Det är ju en väldigt trevlig inledning, eller hur? Nikodemus är trevlig, artig, har jag hört mycket gott om dig. Och kanske han förväntade sig att Jesus skulle svara på något sätt: ja, men Nikodemus, du är inte så tokig du heller. Och jag förstår att du har gjort väldigt mycket gott och jag har väldigt mycket goda rykten och så vidare. Att det skulle vara ett artigt, trevligt, ytligt, polerat samtal. Men inte Jesus. Han levererar en riktig bredsida som svar på den här första lilla artighetsyttringen från Nikodemus. Jesus svarade: jag säger dig sanningen. Den som inte blir född på nytt kan inte se Guds rike. Vilken öppningsfras i ett samtal. Det är det första Jesus säger. Nikodemus börjar fint polera att Jesus säger: jag säger dig sanningen. Du behöver bli född på nytt. Och nu måste du och jag förstå, speciellt du som kanske har växt upp i en kyrklig miljö och du har hört om född på nytt och på nytt födelse. Du har hört den termen, den liknelsen, den allegorin säkert tusentals gånger. Men det här var första gången som den användes. Och Nikodemus begriper inte vad det är Jesus syftar till. Nikodemus sa: hur kan en människa bli född när hon är gammal? Hon kan väl inte komma in i moderlivet och födas en gång till? Jesus svarade: jag säger dig sanningen. Here he goes again. Jag säger dig sanningen. Den som inte blir född av vatten och ande kan inte komma in i Guds rike. Det som är fött av köttet är kött och det som är född av anden är ande. Var inte förvånad att jag sa att ni måste födas på nytt. Vinden blåser vart den vill. Och du hör det sus. Men du vet inte varifrån den kommer och vart den är på väg. Så är det med var och en som är född av anden. Alltså du kan ha gått bibelskola och ha ändå svårt att förstå vad är det Jesus egentligen säger här. Nikodemus ber om ett förtydligande. Var då född på nytt? Och Jesus säger: född av vatten, född av ande och förresten vinden. Den blåser vart den vill. Och sen nu när Nikodemus sitter helt detroniserad och begriper absolut ingenting. Och till och med säger det också. Han säger, Nikodemus frågade: hur kan det gå till? Då svarar Jesus: du är Israels lärare. Förstår du inte ens detta? Varför gör Jesus detta? Varför är han nästan onödigt obegriplig? Därför att den helige ande visar honom exakt vad Nikodemus behöver. Han visar honom att Nikodemus stora problem, hans stora utmaning, det är att han tror att han kan allting. Att han förstår allting. Han har varit på yeshiva. Han är utbildad. Han kan skrifterna. Han har full koll. Och vad han behöver höra från himlen är att du tror att du vet allt, men du vet i själva verket ingenting. Nikodemus, du behöver mig. Jesus vet det. Och det är precis den här nyckeln som slutligen låser upp Nikodemus hjärta. Hur vet jag det? Därför att Johannes kapitel 19. Långt mycket längre fram i Jesu tjänst så står Nikodemus omnämnd som en av Jesu lärjungar. Han är en av de som plockar ner Jesus från korset. Varför då? Därför att vid ett speciellt tillfälle mötte han Jesus och den helige ande gav Jesus exakt den nyckel som behövdes för att låsa upp Nikodemus hjärta och få honom att förstå att även om jag trodde att jag visste allting så visste jag egentligen ingenting överhuvudtaget. Och sen går Jesus direkt från det här mötet med Nikodemus till ett helt annat möte. Ett möte med en samaritisk kvinna. Vi läser i Johannes 4. Då kom en samarisk kvinna för att hämta vatten. Jesus sa till henne: så jag säger dig sanningen. Nej, det sa han inte alls. Han talade ingenting om på nytt född och vindar som blåser vart de vill. Han sa så här: ge mig lite att dricka. Kvinnan sa till honom: hur kan du som är jude be mig, en samarisk kvinna, om något att dricka? Judarna umgås nämligen inte med samarierna. Jesus svarade henne: den som dricker av det här vattnet blir törstig igen. Men den som dricker av det vatten jag ger honom ska aldrig någonsin törsta. Det vatten jag ger blir en källa i honom med vatten som flödar fram till evigt liv. Kvinnan sa till honom: Herre, ge mig det vattnet. Här ser du samma Jesus.
Men han talar till en annan människa med helt andra förutsättningar. Hon har inget bålverk av tidigare kunskap som behöver slå sönder. Till henne räcker Jesus istället ut en hand. Han går ner på hennes nivå. Han säger, kan jag få lite vatten? Och när hon sen ger honom vatten säger han att, vet du, det finns vatten som gör att du aldrig behöver dricka. Och hon säger, det vattnet vill jag ha. Med henne lockar han henne försiktigt utifrån hennes verklighet. Samma Jesus, två kapitel efter varandra. Vad är skillnaden? Olika människor, olika ord från den helige ande. Den helige anden bor i dig. Vilket innebär att när du går ut från den här gudstjänsten in i veckan, in i den värld du lever i, med alla de människor runt omkring dig som du lever med, så har den heliga ande en nyckel till varje hjärta. Och till oss som församling och rörelse när det gäller mission, så har Gud en nyckel för varje nation. En nyckel för varje språkgrupp. En nyckel för varje stad som Herren leder oss in i. Det enda vi behöver göra är att leva beroende av den helige ande. Och vet du, livet blir så mycket roligare när man är beroende av den helige ande. Igår träffade jag två människor. Och jag har träffat dem tidigare och står i en speciell situation. Och jag hade bett för dem strax innan och fått ett ord som bara dök upp i mina tankar. Och när jag säger fått ett ord, så menar jag inte att en stor inre högtalare dånade ut det. Utan när jag bad kom ett ord upp i mina tankar, ett bibelord från Gamla testamentet. Och jag sa till dem igår, jag fick det här ordet för er. Inte hade jag en aning om att just det bibelordet hade de fått 2 veckor tidigare personligen som ett nedslag från himlen in i deras situation. Och det som sades blev inte bara ett ord utan en bekräftelse på att de var på rätt väg. Att de gjorde det de skulle göra. Underbart att veta att det här kunde inte jag räkna ut. Det här kunde inte jag manipulera fram. Men den helige ande har full koll. Nu i veckan som var hade vi en underbar samling nere i Aten med ett 50-tal representanter för Livets Ords internationella arbete från 15-16 länder var vi. Och i torsdagskväll så hade vi en sån här riktigt härlig flöda, be för varandra, profetera kväll. Varenda gång när vi samlas om Livets Ord så har vi den sortens kvällar. Handlar inte bara om att räkna ut grejer eller tycka nu vore det strategiskt smart att göra så. Utan att öppna våra hjärtan, lyfta våra händer och säga, helige ande, kom och gör det inte vi kan göra. Kom och säg det inte vi kan säga. Men bara som en liten detalj då. Då har vi en broder från Polen där och Carl Gustav Severin. The man, the myth and the legend. Han är inte här nu, han är ute på predikan någonstans. As usual. Men han tar fram den här brodern och han ber för honom. Han går i golvet och han får ord från himlen och så vidare. Och när vi står där så får jag ett ord till honom. Bara ett enda ord, multiplication. Och av någon anledning så böjer jag mig ner och lägger mig på knä bredvid honom. Och viskar det ordet in i hans öra. Multiplication, multiplication, multiplication. Och det är bara han och jag som hör det. Och så ställer jag mig upp igen. Det går 5 sekunder. Sen säger Rune Borgsö, en av våra missionskoordinatorer. Jag har ett ord. Det sa han inte, han sa det på engelska. I have a word. Multiplication. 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 Och då tänkte jag, vad den helige ande är fantastisk. För hade jag bara sagt det ordet ut högt. Och sen hade Rune sagt det, så hade man ju kunnat tänka sig att den ena sa det för att den andra sa det. Men av någon anledning så viskade jag det. Och sen sa Rune ut det högt, vilket gav den här polske pastorn en visshet om att det var den helige ande som gav det här ordet 2 gånger direkt efter varandra. Han har en nyckel till varje hjärta. Han har en nyckel till varje situation. Kan vi bara jubla lite grann och prisa honom. Tacka Jesus för den helige ande. Den helige ande är vårt universalredskap. Och förra söndagen så bad jag allihopa som var här på gudstjänsten då att i slutet av den tänka på en person som du bad för lite extra. Och innan vi går härifrån idag så ska jag be en bön att den helige ande ska ge dig nycklarna till just den personens hjärta.
Så att vi inte bara tänker mission i bemärkelsen någonting som händer på andra sidan jorden. Utan vi tänker mission, någonting som händer här utanför vår egen dörr. Amen. Det andra multiverktyget som jag vill nämna om här idag, bara helt kort, är det klassiska evangeliet. Vet du, det finns metoder och sätt att göra saker och kulturella yttringar och koncept som funkar på ett ställe men inte automatiskt funkar på andra. Det finns världsdelar och länder och städer där man använder en typ av metod för att bygga kyrka eller nå ut till människor. Och det funkar jättebra där. Och så tänker man, åh, det här funkar lika bra säkert över hela världen. Men det gör inte det alla gånger. För varje koncept är stöpt i en viss kultur och det är ämnat för att möta ett visst folk i en viss tid och i en viss kultur. Men en sak fungerar överallt, jämnt, för alla människor. Och det är det klassiska evangeliet. Romarbrevet kapitel 1 och vers 16. Jag skäms inte för evangeliet. Det är en Guds kraft till frälsning för var och en som tror. Det står inte att jag skäms inte för koncepten och metoderna och strukturerna och strategierna. Jag skäms inte för evangeliet. Vad är evangeliet för någonting? Det är budskapet om att Gud har skapat dig och har en underbar plan för ditt liv. Det är också budskapet om att du är skild från Gud genom synden. Men det är budskapet också om att Gud sände Jesus för att ta din synd ifrån dig och föda dig på nytt. Och till sist, det är budskapet som säger du behöver fatta ett eget personligt beslut. Du behöver säga ja till detta. Och vet du, jag skulle önska att varenda en som har ett andligt hem här i våran församling har en inre utrustning att kunna dela evangeliet på det sättet. Det behöver inte vara stort och komplicerat och avancerat, men att du beväpnar dig just i den här tiden, friskar upp just de här grunderna i evangeliet så att du har dem i ditt hölster och att hölstret är oljat. Halleluja! Så att du när som helst kan bara dela på ett kort, enkelt och lättfattligt sätt evangeliet med en annan människa. Och det här är ju saker vi alltid behöver vara beredda att göra. Men varför säger jag det lite extra? Därför att jag tror av hela mitt hjärta att vi har en tid framför oss nu när evangeliet vill kliva in i den här staden och ut från våran församling på ett helt nytt sätt. Och hur kan jag säga det? Dels utifrån de ord som Gud har talat till oss om, men också utifrån vad faktiskt som händer i det synliga. Förra söndagen gjorde vi en inbjudan till frälsning. Nästan 30 händer räcktes upp. Under mina, vad är det, 3,5 år som pastor i den här församlingen har jag aldrig sett den sortens respons i en söndagsgudstjänst någon gång. Nu i fredags, våra ungdomar slog besöksrekord. Om ungdomar ger sig hän till Gud och gensvarar på inbjudan. Jag pratade med P.O. Svensson som är pastor i Sävsjö för en av församlingarna i vårt nätverk. För några veckor sedan hade de gjort en outreach bland ungdomar. 40 ungdomar gav sina liv till Jesus. 20 av dem var före detta muslimer som öppnade sitt hjärta för Jesus. Den som har öra, han hör det vad anden säger till församlingen. Jag har precis skrivit klart manuset nu av en bok som handlar just om detta. Bara presentera evangeliet på ett enkelt, bra, grundläggande sätt. 4 punkter kopplade till bibelord. 6 saker som är det viktigaste när du väl har tagit emot Jesus. Och vet du vad? Köp den boken. Inte för att jag har skrivit den och inte för att jag tjänar några pengar på det. Det gör jag inte. De går rakt in i vårt stora arbete i så fall. Men vässa ditt svärd, kära vän. Börja förbereda dig själv i ditt hjärta på att vara en del av att bärga en skörd av nyfrälsta människor i den här staden och i det här landet. Låt oss inte tänka så och bygga så att det ska bero på en eller annan tjänstegåva, utan låt oss tillsammans som församling gå in i alla de världar där vi rör oss med det enkla klassiska evangeliet om en god och kärleksfull Gud som sände sin son för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Kan vi säga amen? Åh, så låt oss slipa våra svärd.
Så underbart, jag skulle ju läsa, ha med det här bibelordet också. Johannes 4:35. Säger ni inte 4 månader till, sedan kommer skörden. Men se, jag säger er, lyft blicken och se hur fälten har vitnat till skörd. Det bibelordet hade jag med. Och så när jag vaknade i morse, kollade min mail, så ligger ett mail från Sebastian Asklund, vår ungdomspastor där. Han bara säger, jag har ett ord som brinner så i mitt hjärta. Lyft era ögon och se, fälten har vitnat till skörd. Ska vi tro Gud om många människor frälsta det här kommande året? Ska vi tro Gud om att de goda nyheterna om Jesus får åka ut från den här församlingen, in i våran stad, ut i vårt land och ut över hela världen? Om du är med på det, så kan du säga amen. Det klassiska evangeliet är ett universalverktyg. Metoder fungerar inte överallt, men evangeliet om Jesus fungerar precis överallt. Och jag vill bara nämna om ett till av de underbara universalverktyg som Gud har gett till dig som troende och till oss som församling. Om lovsångsteamet kommer upp här bara i avslutningen här. Och det är ett universalverktyg som jag älskar, och det är glädje. Tack Jesus. Glädje funkar överallt, min vän. Glädje som är ett resultat, inte bara av att någonting bra hände och så liksom blir din naturliga respons, glädje. Eller du såg någonting roligt på tv eller liknande. Det är ingen felaktig glädje, men inte den glädjen jag talar om här idag. Utan jag talar om den glädje som finns inom dig som en brunn som du när som helst kan ösa vatten ur. Nehemja kapitel 8 och vers 10 säger, var inte bedrövade, ty fröjd i Herren är er starkhet. Glädje är inte en känsla, glädje är ett val. Men glädje är också ett andligt vapen. Det är en andligt arbetsredskap. Gabriel hänvisade till det här mötet i Egypten när våra ungdomar gick upp på scenen, och innan de började leda lovsång för dessa arabiska ungdomar så frågade Irene mig, som ledde lovsången den kvällen, är det någonting speciellt som du känner som kan vara bra för oss att veta om? Och jag hade mitt standardsvar. Jag vet inte, jag svarar nästan alltid det när jag får den frågan. Mycket glädje. Mycket glädje. Det finns en ytlig glädje som är bara spelad och som är på låtsas. Men det finns en djup glädje också. Och när vi lyfter upp glädjen ur den brunnen som Jesus har öppnat i våra liv, så förlöses någonting i atmosfären. Så förlöses någonting i relation till de människor vi möter. Glädje i den heliga ande är ett universalverktyg. Det låser upp det omöjliga. Det sänker ner bergen som står i vägen. Det lyfter upp dalarna som vi behöver lyfta för att få en klar och banad farväg för evangeliet. Både ut i vår direkta närmiljö, men också ut i hela den här världen. Det finns så mycket i den här världen som predikar ett annat budskap än glädje. Vi behöver inte lägga till en massa i den, så här, av det slaget. Vi behöver inte påminna den här världen om hur värdelöst allt är. Vi behöver visa den här världen att i den här verkligheten kan du leva glad. Kan du leva och lysa som himla ljus. Inte alls att vi kräver att alla ska ha en viss känslostämning hela tiden. Det är inte det jag talar om. Men glädje, min vän, är inte en känsla, det är ett val. Och vad du än står i och vad du än går igenom, kan du alltid välja glädje. I förrgår, i fredags, åkte jag hem från den här ljuvliga veckan i Aten. Och jag fick lämna platsen ganska snabbt. Vi hade just avslutat en samling som jag ledde, och så åkte vi iväg mot flygplatsen och behövde åka ganska snabbt. På vägen inser jag har inte min plånbok med mig. Jag har glömt min plånbok på hotellet där vi hade samlingen. Och jag messar, hur kan du hitta min plånbok? Ja, då hittade de den, var okej. Okay. Så kom vi fram till flygplatsen, åkte från Aten till Frankfurt. Fick en jättekort så här transit mellan de två flighterna. Jag och Eddie Stigson, vår pastor i Livets Ord i Jönköping, sprang som skollade råttor. Eller vad som nu springer väldigt fort. Och
kom du till securitykontrollen och det är världens långsammaste personal. Och man svettas, liksom, eftersvettningar, skjortan är blöt, vi sprang som djur. Och när vi kom fram till gaten, de har stängt flighten. Och vi säger, men snälla, öppna den igen. Och så var de snälla och så öppnade de den igen. Och man sitter på planet med hjärtat i halsgropen. Helt svettig. Och så åker vi vidare. Och när vi kommer fram till Arlanda, jag tänker, men nu är vi snart hemma. De mässar Maria mig. Och säger, du får bo på hotell i natt. Och det har aldrig hänt i vårt äktenskap förut. Men det var inte mer allvarligt än att vi håller på att renovera vårt sovrum hemma nu. Vilket gör att jag och Maria bor i vårt gästrum som är lite mindre. Och under helgen hade våra två döttrar, Evelina och Julia, och vårt barnbarn Sion varit hemma. Och då skulle de bo över i vardagsrummet på nedervåningen. Men just när de skulle lägga sig sprang en mus över vardagsrumsgolvet. Och det diskvalificerade hela nedervåningen från att kunna bo där. Så nu hade ju både Evelina och Julia och Sion flyttat upp till gästrummet som nu var fullt av tre personer och en baby. Och Maria säger, alltså, du får nog bo på hotell i natt. Jag tänkte, ja men det är lugnt, det går bra. Så jag blev avsläppt vid ett hotell. Jag är långt över midnatt nu. Och jag försökte boka det på hotels.com men appen funkar inte. Och nu står jag, alltså, kliver jag in och ska liksom få ett rum, alltså, ge mig något billigt. Och sen säger jag, har ju inga pengar. Plånboken är ju kvar i Aten. Vad gör jag nu? Kan jag swisha pengar? Nej, det kunde jag inte. Men det finns ett annat hotell på andra sidan stan och de har swish. Ja, men då tar jag och går jag dit då. Och så går jag ut och just när jag går ut med mina väskor så börjar det regna. Och du vet, jag börjar skratta. Det här är ju fantastiskt. Tänk att man får vara med om det här. Det är inte många som får. Så gick jag över till det här andra hotellet och som tog swish. Och så sa jag, har du något billigt? Ja, då hade de ett billigt. Och så, ja, swish, och så tryckte jag in det vid Swish-appen och summa och nummer och allting. Och så ska man ju liksom bekräfta med bank-ID. Och just när jag skulle trycka på liksom send, så här, det sista knapptryckningen, så dog telefonen, batteriet tog slut. Och du vet, då kunde jag inte hålla mig längre. Då började jag bara skratta och skratta och skratta. Ja, det här är ju helt ljuvligt. Det är helt fantastiskt. Av allt som kunde gå fel så att jag checkat varenda liten box. Och hon bara frågade mig, den här fina människan i lobbyn där, varför skrattar du? Jag berättade hela storyn. Och hon sa, jag måste ju säga att du är väldigt glad med tanke på... Och vet du vad jag la med den kvällen sen då, när vi väl hade fått liv i telefonen och klockan var väl 1:30 på natten. Jag la mig i sängen bara med stort leende på läpparna. Men tack Jesus, vilket liv man får leva. Alltså. Grejer man får vara med om. Och sen nästa morgon, igår morse när jag vaknade, så vaknade jag med Guds närvaro i hela hotellrummet. Jag vaknade och kände mig som den lyckligaste mannen på jorden. Full av andlig energi. Och jag gick upp och satte mig vid datorn och skrev 4 timmar och fick klart hela det här bokmanuset. Som jag kämpat med och slitit med. Och jag kände bara att det fanns ett friskt, underbart flöde i den heliga ande. Halleluja! Och vad vill jag säga med detta, min vän? Att du väljer själv. Du väljer glädje. Oavsett vad du står i just nu. Oavsett vad livet har kastat in i ditt ansikte. Så kan du välja glädje. Nehemja säger de här orden om glädje till ett folk som gråter. Det står att de stod och grät i versen innan. Och han säger, var inte bedrövade. Fröjd i Herren är vår starkhet. När vi går ut i den här världen från land till land till land. Från människa till människa till människa. 3 universalverktyg som alltid fungerar. Den heliga ande som har nycklarna till varje hjärta. Det klassiska evangeliet. Som vi inte ska skämmas för. För det är Guds kraft i frälsning. Och glädje i den heliga ande. Glädje som lyser upp och som värmer upp och som ger människorna hopp. Ska vi ställa oss upp tillsammans i Herrens närvaro i slutet av den här gudstjänsten? Hur kan vi nå hela världen med Guds universalverktyg? Den heliga andes nyckel för varje människohjärta. Den heliga andes nyckel för varje stad och land. Det klassiska evangeliet som vi aldrig någonsin får tappa bort och som vi alltid måste, så att säga, friska upp och slipa och hålla friskt i våra hjärtan, så vi alltid är redo att säga till en människa, vet du vad, Jesus älskar dig. Och glädje,
glädje som är vår styrka, vår starkhet. En andlig källa till energi för att gå ut i hela världen och utföra missionsbefallningen. Där du står just nu vill jag bara ställa dig i Herrens närvaro. Och bara ta emot från honom just nu i de sista minuterna av den här gudstjänsten. Det är just du behöver för att vara en del av den här stora mästarplanen. Herre, vi tackar dig att du har kallat oss till mission, Herre. Att du har kallat oss att gå, men också att nå, Herre. Inte bara tala utan nå fram till människohjärtan. Vi tackar dig idag för den heliga ande. Den heliga ande som har nyckeln till varenda människas hjärta som vi kommer att möta den kommande veckan. Som har nyckeln till Ukraina, nyckeln till Indien, nyckeln till Kina, nyckeln till Jordanien, nyckeln till Irak, nyckeln till Israel, nyckeln till Vietnam. Alla dessa länder och alla som ligger framför oss, Herre. Heliga ande, vi öppnar oss för dig. Heliga ande, fyll oss, uppliva oss, tala till oss, Herre. Och ge oss nycklarna vi behöver, både för vår närmiljö och hela vägen ut till jordens yttersta gräns. Ska vi prisa Gud tillsammans och lova honom och lyfta upp hans namn. Halleluja. Tackar vi dig, Herre, för evangeliet om Jesus. Tackar dig för det enkla budskap som du har givit, Herre. Att du älskade världen så mycket att du gav din enda son. Tackar dig, Herre, för att vi har fått bekänna oss till det, ta emot det och se konsekvenserna av detta evangelium i våra liv. Och Herre, jag ber för hela vår församling och rörelse. Att du ska slipa de enkla sanningarna i vår egen vardag här i Uppsala, men också ut över hela världen, Herre. Tackar dig, Gud, att det djupa sättet inte handlar om strategier eller koncept eller metoder, även om vi självklart använder allt detta. Men den enkla sanningen som du har uppenbarat i Jesus, om din kärlek, om den nya vägen som leder hem till Fadern igen. Och vi tackar dig så för glädje i den heliga ande. Att du inte bara gett oss ett arbetsuppgift och ett tung arbetsbörda, utan också öppnat en inre källa i var och en av oss till ett pålande friskt vatten som gör att vi kan göra det vi ska göra i glädje. Göra det vi ska göra omslutna och omgivna av en uppåtvind i den heliga ande. Du som står här inne bara kan sluta dina ögon en liten stund. Om det är så att du känner att du skulle bara behöva att den heliga ande rör vid dig. Där du står på ett speciellt sätt i relation till vad du har hört idag. Dels kan det vara att du under det att vi har pratat om olika länder och olika världsdelar. Kanske Gud börjar viska i ditt hjärta om att ta upp en missionskallelse. Kanske för första gången. Eller en missionskallelse som du har burit länge. Men som du kanske har börjat glömma, för andra saker i livet har också blivit viktiga och kanske lite för viktiga. Om du känner bara, Herre, jag vill bekänna mig till att jag är missionär. Jag kommer alltid att vara det.
Och jag kommer att ge mig själv till vad du vill att jag ska ge mig till. Och jag kommer att åka dit jag ska åka. Eller du kanske blir berörd i ditt hjärta när det gäller glädje. Du behöver mer av glädjens olja. Eller du bara önskar i den situation du står i just nu att den helige ande verkligen ska ge dig nycklarna till en viss människa eller en viss situation. Där du står just nu bara, helt kort, vill du bara lyfta din hand i så fall. Om du känner att det här är någonting jag vill på ett personligt sätt gensvara till. Åh, det händer som går upp över hela kyrkan. Jag vill be en bön för dig. Christian, kan du vara med och vara be också? Så innan vi avslutar här inne, jag ber att den helige ande kommer över dig. Nästa söndag, när vi avslutar den här predikoserien, så har jag bara i mitt hjärta att vi ska be tillsammans och den helige ande kommer att ge en nådegåva på ett så speciellt sätt. Och vi ska ta mer tid och gå djupare in också att be för och betjäna dig som kommer hit. Så att vi får ta emot någonting gemensamt från Herren som församling. Men du som står med dina händer lyfta just nu, bara öppna ditt hjärta just nu för den helige ande. Och för vad han vill göra och säga och deponera i ditt hjärta just den här stunden, just den här dagen. Och inte minst det som har med mission att göra. Amen. Vi tackar dig, Herre. Tackar för var och en som känner din, att du knackar på deras hjärta just nu, Herre. Tack, Herre. Och det är inte första gången, utan det kommer om igen. Oh, en växande Herre. Medvetenhet om att jag har med mission att göra. Jag kommer att vara engagerad i mission. Kanske till och med ska bli missionär, Herre. Och jag bara tackar dig, Herre. Att du bara fortsätter detta verk. Att du lockar och lockar och lockar. Du talar och lägger till, Herre. Steg för steg, Herre. Och du har en sån underbar förmåga att ta oss från där vi hör. Och du tar oss in i en förberedelsetid. Och du leder oss in i en aktiv tid där vi sänds ut, Herre. Och jag bara ber, Herre, för var och en som just nu upplever detta i sina hjärtan. Vi ber om beskydd över de orden som du talar in, Herre. Att de inte ska kunna rinna av, inte kunna falla bort, Herre. Att inte drunkna i massor med annat, Herre. Utan vi bara ber att det ska bli starkt och klart och tydligt, Herre. Att det ska lysa upp mer och mer och mer, Herre. Uppta deras tankar mer och mer, Herre. Och vi tackar dig för en ny generation av mission, Herre. Vi bara tackar dig för detta. Mitt i en tid där så många kyrkor tappar detta engagemang, Herre, så vill du bara uppliva än en gång, Herre. Och sända en ny generation ut, Herre. Ut till fälten som står där och ropar, Herre. Som väntar. Det finns makedonska män. Och över hela världen, Herre. Fält efter fält efter fält dit du vill sända människor, Herre. Och inte minst i 10-40 fönstret nu, Herre. Ja, i Mellanöstern, Herre. Ja, vi bara prisar dig. Det finns en skörd som inte är mogen om 20 år och 30 år, utan den är mogen nu, Herre. Och du vill sända arbetare nu, Herre. De kommande åren så vill du sända, Herre. Ja, så hjälp oss att säga ja till din kallelse. Att inte slå bort den, utan säga ja, Herre, och bejaka den, Herre. Och överlåta oss till den, Herre. Det är inte en lek, Herre. Det är våra liv. Det är en kallelse, Herre. Det är din vilja, Herre. Och det är människors eviga väl det handlar om, Herre. Vi prisar dig för det. I Jesu namn, Herre. I Jesu namn, vi ber också att vi som församling ska vara en andlig miljö där det är lätt att höra sin missionskallelse, Herre. Att det är främjas av den miljö vi lever i. Att vi får andas. Att det är en del av allt det vi andas. Det är missionsbefallningen, Herre. Som börjar utanför vår församlingsdörr, Herre. Och som når ända ut till jordens ände, Herre. Vi prisar dig för det, Herre. I Jesu namn. I Jesu namn, Herre. Herre, så tackar vi dig för det missionsfält som väntar oss den här veckan. Alla människor vi lever i närheten av. Grannar, släktingar, vänner. Arbetskamrater, kursare. Människorna vi kommer att leva bland och möta under den här kommande veckan. Herre, jag ber dig om de andliga nycklarna till varenda dörr. Tack helige ande att du flödar, att du utrustar oss var och en som troende att möta de behov vi kommer att stå inför den här veckan. Där du står bara öppna ditt hjärta för den helige ande. Tack Herre att du blåser just den vind vi behöver för den kommande veckan. Du vet vilka vi kommer att möta. Du vet vad vi kommer att behöva göra. Vad du längtar efter och hoppas att vi ska säga. Och vilken ton och andlig atmosfär vi ska bära med oss den kommande veckan. För att andas frihet där det finns fångenskap. Andas liv där det finns död. Andas värme där det finns kyla. Och ändra den andliga atmosfären
dag efter dag efter dag i denna stad och ut över hela världen. I den helige andes kraft, med det klassiska evangeliet om Jesus och fulla med glädje i den helige ande. Där du står just nu, ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige andes namn. Amen. Om det är så att du kom hit idag och du kanske har behov av förbön, så gör vi alltid så efter våra söndagar att du kan komma fram, du kan komma till den här sidan. Och här står våra predikanter och pastorer och bara vill be för alla som har kommit. Jag ber att den här församlingen ska få vara en axel som du kan luta dig mot när du är svag. Att den här församlingen ska vara en ström av liv och glädje och betjänande. Och vi vill ständigt ha den dörren öppen för dig som har kommit hit och behöver det. När du kommer tillbaka nästa söndag så kommer en speciell förväntan. Den helige ande vill röra vid dig. Han vill utrusta dig. Han vill lägga en andlig nådegåva in i ditt liv på ett speciellt sätt. Som har att göra med den här betoningen som vi har nu och har haft i några veckor. Bara innan vi går härifrån idag så vill jag också påminna dig om en speciell sak. På onsdag har vi en väldigt speciell kväll. En sån här hennes kväll. Och den rör ju bara hälften i den här skalan. Men jag vill ändå nämna den. Och då den kvällen, här på hennes kväll på onsdag, så kommer det ingen mindre än the woman, the myth, the legend, Eva Moberg att predika. Och hon kommer att ge sitt vittnesbörd på onsdag kväll. Och alla vi som har hört hennes vittnesbörd vet att det är ett omissligt vittnesbörd. Du kommer att bli så välsignad och så glad och så passionerad och så överlåten och så hängiven och så Jesuscentrerad. Du kommer att bli mer eller mindre Jesus Kristus. Or not. Men det kommer att bli en väldigt bra och en väldigt härlig, en väldigt frisk och skön och ljuvlig kväll som du inte får missa. Och alla ni män, se till, putta ut nu frun där på onsdagskvällen. Köp pizza eller någonting sånt där så du överlever. Och så får hon, eller dina döttrar och alla dina kvinnliga släktingar, se till att de är här. Vi tror Gud om att det kommer att bli en väldigt härlig och speciell kväll på onsdag. Men tack för att du var här idag. Tack för att du nu går ut den här veckan och blåser liv in i varenda område av den här världen som Gud kommer att leda dig till. Var du här för första gången ikväll, välkommen längst bak till välkomstdisken. Vi vill jättegärna bjuda dig på fika. Om du inte har en församlingsgemenskap och skulle vilja gå med här, prata med dem där nere, de hjälper dig gärna. Tack för att du var här ikväll, idag. Och tack för att du kommer tillbaka nästa vecka. Vi ses, Gud välsigna dig i den vecka som ligger framför dig.